Hej och välkommen till Stockholm Makerspace. Vi är en ideell förening som tillsammans driver en kollektiv verkstad för människor som älskar att skapa i olika former. I våra verkstäder kan du förverkliga dina projekt. Vi har utrustning för att bearbeta bland annat trä, metall och textil. Dessutom har vi resurser för elektroniskt och digitalt skapande, till exempel med hjälp av 3D-skrivare och laserskärare. Du ska nu få träffa några av våra medlemmar som berättar om sina projekt. Först ut är Hannes som har förverkligat ett textilprojekt. Jag har gjort ett mönster för en cap för ett litet gosedjur som jag nu ska försöka tillverka i ett vackert rödglansigt tyg. Det senaste jag gjorde till mig själv var de här väldigt guldiga byxorna. Det bästa med Stockholm Makerspace är all fantastisk kompetens som finns att dela med andra människor. Inne i workshoprummet kommer bror Gustav att introducera sitt spännande ljudprojekt. Jag håller på med en analog modulär synt som jag har jobbat på ganska länge. Det har legat på isen ett tag, men nu har jag kommit igång igen. För mig betyder det jättemycket att kunna gå till ett ställe och att kunna slappna av på ett ställe. Att det, just att det är öppet så länge och om man har labbaccess så kan man ju komma och gå som man vill. Man lär sig så mycket av varandra. Och har man problem med någonting tekniskt eller något annat så kan man fråga dem som är runt om de har haft erfarenhet. Och det är oftast någon som kan hoppa in och hjälpa till lite grann. Så lär man sig något nytt om något som man kanske inte hade liksom kunde innan. Man kan koppla in allt möjligt. Man kan liksom, nu har jag ett tempor typ, men du kan göra egna. Du kan styra med ljus eller styra med vad som helst. Liksom. Man kan koppla allting till allting så att det är väldigt experimentellt. Man kan liksom, det är många som använder det till sådär, typ soundtracks och sånt typ, för att man kan liksom, man kan göra konstiga ljud. Typ. Nu kommer ni få träffa vår medlem Martin som befinner sig i elektronikhörnan. Det är lampor till en spegel. Här är spegeln och sen så står man och tittar i spegeln och så får man ljuset. Så ska man kunna... Jag håller på. Man ska kunna justera ljuset via den här sensorn. Så att du kan liksom, när du sitter och sminkar dig, inte jag men min sambo, då kan hon liksom, ibland så saknas det dagsljus hemma och då kan hon använda den här spegeln när hon sitter och sminkar sig. Så kan man, så det finns kallt ljus och varmt ljus. Så när man sminkar sig så behöver man ju kallt ljus, men man kan också behöva lite varmt ljus. Så man ska kunna justera ljuset efter sminket. Inne i metallrummet bredvid metallsvarven kommer vi träffa Åke som berättar om sitt projekt. Jag tänkte göra blåbärsvin. Och eftersom det första gången jag gör just blåbärsvin ska jag bara göra en liten mängd, en liter ungefär. Därför behöver jag göra ett nytt jäsrör så passar just den flaskan. Och ett jäsrör är inte så svårt att göra. Man tar så här oljerör som man rengjort och böjer 180 grader. Det kan man göra på rörbockaren bakom mig här. Sen ska det stickas ner en, man har ett vattenlås också. Då kan man ta en sån här plastburk, borra hål i locket och sätta ner den här så kommer böjen så här. Och den andra böjen går ner i jästaskan. Det bästa med Stockholm Makerspace är att det finns utrustning här. Sen kan jag ha de kurser ibland också. Jag brukar själv ha kurser på svarven. Nu ska ni få träffa Chris som älskar att jobba med trä.
just before coming here, I had in mind of making a bike, like a with conventional metal frame bike. And the association I was in Lausanne, they told me, oh, but maybe look for a makerspace and they might have the tools and the needs for that. So I first week I was here, I got in there and then I fell in love with all the possibilities. So yeah. For me at the Stockholm Makerspace is having most of the tools I could never have afford or at least have in Sweden right now. So yeah, having all the tools and being able to switch from metal to wood to anything in an hour. But it's also a great place to exchange ideas and mostly learn new techniques, new things. Yeah. Snart kommer vi träffa Edvin som står vid CNC-portalfräsen, som är en maskin som våra medlemmar själva har byggt. Jag står här vid den här portalfräsen och ska uppdatera den med en ny fräsmotor så den blir bättre, snabbare. Den här är byggd på spacet här utav medlemmar. Ja, vi underhåller den själva och uppgraderar den när vi tycker att det behövs. Det är en härlig blandning utav olika människor och intressen och väldigt mycket maskiner som jag inte kan ha hemma. Du har nu fått se några exempel på vilka projekt våra medlemmar jobbar på i våra verkstäder. Om du vill veta mer om hur du blir medlem i Stockholms mest kreativa mötesplats, besök vår hemsida. Vi ses!